Den 16 åriga klimataktivisten Greta Thunberg har nominerats till Nobels fredspris. Det skriver tidningen Världens Gang. Bakom nomineringen står stortingsledamöterna Freddy André Östergård Mona Fagerås och Lars Haltbrekken från Socialistiskt Vänsterparti. Den rörelse Greta har satt igång är väldigt viktigt fredsbidrag säger Freddy André Östergård till tidningen. I nuläget finns 301 nominerade kandidater till fredspriset.